inte hur tajta vi var på slut då, men... improviserat intro. Om Peter hör så får han gärna bara lyssna om det låter okej. Anika tennishallen där först. Ja. Ja, 070 741 83 15. Ja. Yes. Hjälp Johan. Välkomna. Våra sponsorer som du inte har med dig är Adidas, Better You, Crossbred, Audio. Till anrika Kungliga Tennishallen i Stockholm. I år värd för seriepremiären i Svenska Basketligan. Och det är en guldkantad historisk premiär vi har framför oss i afton. När nykomlingen Djurgården gör sin första match någonsin i den högsta ligan. Och de välkomnar fjolårs semifinalisterna Jämtland hit. Det har varit biljettrusning. Redan i morse var 3600 biljetter sålda. Och det är härligt att titta sig omkring på läktarna. Det strömmar fortfarande folk in på arenan. Det finns en hunger efter basket här i den kungliga huvudstaden. Och det är en spännande match och det är också startskottet för vår basketsatsning här i Sveriges Television. Men de kommande två åren kommer ni se minst 50 matcher här och så SM-finalerna både på dam- och herrsidan. Direkt sen här hos oss. Men vi riktar nu fokus mot de spelarna här bakom mig, de två lagen som då öppnar denna säsong. Och för Djurgården är det som sagt första matchen någonsin i högsta ligan och vi tar och träffar huvudtränarna och känner på pulsen. Ja, hur stort är det som ska komma här idag? I mean, vi har inte gjort, you know, jag har inte byggt upp den för mycket heller, alltså så att spelarna blir spänd. Och en del av utländska spelare, de är inte riktigt medvetna om vad det betyder för Djurgården och sådär. Så. Men vi är ju redo. Jämtland står för motståndet i första matchen. Vad vill du se från ditt lag i första kvarten? Jag vill se engagemang, att vi är där. Vi säger att nu är vi här för att spela i högsta ligan. Om det går bra eller inte, det kan jag inte säga. Men vi måste fightas och vara aggressiva. Show that we're there. Torbjörn Garke, seriepremiär, bortaplan mot nykomlingen Djurgården. Hur förväntansfull är du nu? Drar du igång igen?
Alltså jag tänker inte mycket längre än den här matchen, för det här är något speciellt. Det här är ändå lite häftigt. Det är en nykomling, men det är ändå Djurgården. Det är ett varumärke och det är Kungliga Tennishallen. Det är 3-4 tusen pers här inne. Det är riktigt häftigt. Känner ditt lag fjolårs semifinalister? De kommer från en stark säsong i ettan, 24-0. Vad vill du se från ditt lag från start idag? Jag vill se det jag sett på försäsongen. Vi har gjort en ganska bra försäsong. Vi har gjort en genigen insats som lag. Vi delar bollen, vi spelar väldigt bra tillsammans. Och jag förväntar mig att vi inte någonstans blir gripna av stundens allvar och försöker lösa problem själva, utan att vi gör det tillsammans. Hur kul ska det bli? En gång till. Hur kul ska det bli? Ja, det är ju så häftigt. Det här är ju riktigt häftigt. Det är det här vi behöver. Basketen behöver ett lag i Stockholm och det här är häftigt. Lycka till. Tack. Ni hörde. Matchstart kvart över. Nej. Men ska vi göra så ändå att Peter drar i laguppställningarna, kan ju då brodera lite längre kanske än vad det hade varit annars. Jag kan kolla med Rick som står här, som är verksamhetschef, om vi tar okay. Den intervjun nu istället. Men vi måste väl... Jag försöker få, sen kör vi det långa repet tycker jag. Mm. För då borde vi i alla fall vara... Går det att få Rick Bergström dit? Ja, jag kollar med honom. Ja. Den sajten ni kommer att ha som live-sajt, eller? Vad sa? Okej, vi kör den där uppe. Ja, den där är bättre. Diva Lifestyles, okej, bra, tack. Vad sa du? Ja, jag hörde det. Ja. Ja, den där är ju, det är ju det här jag vill ha, ja, precis. Ja. Va? Ja, jag fick låna en annans i teamet här. Ja. Ja. Ja, vi hoppas. Rick Bergström, verksamhetsansvarig, bekräftad. Så förslaget är att vi ändå kör Charles-jobbet. Det blir lite kaka på kaka, men... Ja. Men annars så kan jag sen bolla med Peter lite, eller liksom... Ja. Vad schysst. Som jag hade tänkt, ja. Absolut. För då går inte han och jag in nu så jättemycket på liksom detaljer, utan ja, jag fördelar snacket så att det funkar. Enkelt. Ja,
Peter lämnar ner till mig, så på jag inslag. Och sen tar vi in gäst så att vi inte hamnar i inslag när de plötsligt kommer in. Välkomna till anrika Kungliga Tennishallen i Stockholm. I år värd för seriepremiären i Svenska Basketligan. Och det är en guldkantad historisk premiär vi har framför oss i afton. När nykomlingen Djurgården gör sin första match någonsin i den högsta ligan. Och de välkomnar fjolårssemifinalisterna Jämtland hit. Det har varit biljettrusning redan i morse. Var 3600 biljetter sålda. Och det är härligt att titta sig omkring på läktarna. Det strömmar fortfarande folk in på arenan. Det finns en hunger efter basket här i den kungliga huvudstaden. Och det är en spännande match och det är också startskottet för vår basketsatsning här i Sveriges Television. Men de kommande två åren kommer ni se minst 50 matcher här och så SM-finalerna både på dam- och herrsidan. Direkt sen här hos oss. Men vi riktar nu fokus mot de spelarna här bakom mig, de två lagen som då öppnar denna säsong. Och för Djurgården är det som sagt första matchen någonsin i högsta ligan och vi tar och träffar huvudtränarna och känner på pulsen. Ja, hur stort är det som ska komma här idag? I mean, vi har inte gjort, you know, jag har inte byggt upp den för mycket heller, alltså, så att spelarna blir spänd. Och en del av utländska spelare, de är inte riktigt medvetna om vad det betyder för Djurgården och sådär. Så. Men vi är ju redo. Jämtland står för motståndet i första matchen. Vad vill du se från ditt lag i första kvarten? Jag vill se engagemang, att vi är där. Och vi säger att nu är vi här för att spela i högsta ligan. Om det går bra eller inte, det kan jag inte säga. Men vi måste fighta så var aggressiv och show that we're there. Torbjörn Garke, seriepremiär, bortaplan mot nykomlingen Djurgården. Hur förväntansfull är du? Nu drar det igång igen. Alltså jag tänker inte mycket längre än den här matchen, för det här är något speciellt. Det här är ändå lite häftigt. Det är en nykomling, men det är ändå Djurgården. Det är ett varumärke och det är Kungliga Tennishallen. Det är 3-4 tusen pers här inne. Det är riktigt häftigt. Känner ditt lag fjolårs semifinalister? De kommer från en stark säsong i ettan, 24-0. Vad vill du se från ditt lag från start idag? Jag vill se det jag sett på försäsongen. Vi har gjort en ganska bra försäsong. Vi har gjort en genigen insats som lag. Vi delar bollen, vi spelar väldigt bra tillsammans. Och jag förväntar mig att vi inte någonstans blir gripna av stundens allvar och försöker lösa problem själva, utan att vi gör det tillsammans. Hur kul ska det bli? En gång till. Hur kul ska det bli? Ja, det är ju så häftigt. Det här är ju riktigt häftigt. Det är det här vi behöver. Basketen behöver ett lag i Stockholm och det här är häftigt. Lycka till. Tack. Ja, det är lätt att förstå honom när han kommer till en inramning som är något alldeles extra. Och här har ni Djurgårdens uppställning då. Där vi kan se namn som nummer 1, Jannik Anzuluni, guldman från Luleå sedan tidigare. Derek Wilson, nummer 5, intressant spelfördelare som kommer finnas och få mycket steltid för detta Djurgården. Och så har vi också till exempel då nummer 11, han finns inte med på den här listan, Adam Ramstedt som kommer från Södertälje och har dubbla SM-guld, kommer att bli en väldigt viktig förstärkning i detta Djurgården som nu kommer att testas. Och de gör det mot, som sagt, SM-semifinalisterna från i fjol, Jämtland Basket, med intressanta. Man har bytt ut många namn från det laget och fått in nya intressanta namn. Nummer 4, Tavion Dawson, som hyllas stort utav coachen. Där finns nummer 12, Stephen Haney, en riktig poängmaskin som kommer göra mycket. Men så också spelfördelaren, nummer 24, Davon Bell, som gör en intressant entré in i den högsta ligan i den här kvällen, som
kommer att koka av förväntningar. Vi tar oss ner till Maria som har fått besök. Ja, tack så mycket Peter, och nu stiger ju pulsen när vi har sett laguppställningen också. Välkommen hit Rick Bergström, verksamhetschef i Djurgården. Vi ska säga att matchen är lite uppskjuten, matchstart 19:15. Det är en resultattavla som krånglar och publiken bara strömmar fortfarande in. Vad härligt, alla är inte på plats. Ja, det känns fantastiskt att kunna sticka ut i primäromgången och starta upp i Kungliga Tennishallen. I morse har vi sålt 3600 biljetter och som jag har förstått nu så strömmar det fortfarande till folk, så det är jättekul. Vi är bara minuter ifrån premiären då på ligan. Vad har du för känslor inför denna historiska match för er i Djurgården? Det är stort för alla inblandade, stort för Djurgårdsfamiljen att basketsektionen har äntligen gått upp i basketligan. Vi har alltid haft den ambitionen. Sen är det många års arbete bakom, många som har slitit för det här, så att det är bara att tacka alla som har varit med på resan. Det är helt fantastiskt. Och sen att så mycket folk vill komma och se första matchen, det är fantastiskt. Ja, vi ska prata mer med dig i pausen om just det här. Men just när du vänder omkring här och tittar, anrik arena det här, Kungliga Tennishallen. Björn Borg har spelat här, ja, vi kan göra många namn. Men det är 25 år sedan det spelades basket här. Hur stort är det för svensk basket att få kliva in i en sån här arena när man öppnar säsongen? Ja, men det är klart det är stort för svensk basket att vi i Djurgården äntligen har tagit steget upp. Varumärket Djurgården är så pass starkt som det är. Vi hoppas att kunna hjälpa basketligan att stiga i marknadsvärde och höja intresse för basketligan. Och i och med dagens publiksiffror så känns det som att vi är på rätt väg. Ja, som sagt, i morse redan var 3600 biljetter sålda och det här är ju en arena som rymmer 4500 där omkring. Målsättning då, vad vill du se från grabbarna idag, första matchen, puls på? Ja, men det är klart man vill vinna. Sen gäller det att vara ödmjuk inför uppgiften, nykomlingar som vi är. Vi har ju inte många spelare som är rutinerade, har rutinen från basketligan, så det kommer bli tufft. Tittar man på hela säsongen så vill vi undvika de sista två platserna, 9:e och 10:e plats, för att undvika kval eller att åka ur. Hamnar vi som sämst åtta, då är vi med i slutspelet. Sen tror jag faktiskt spelarna har en högre målsättning, men kan vi hålla oss någonstans i mitten så är vi jättenöjda med första året. Som sagt också, ni kommer från en fjolårssäsong när ni dominerade, briljerade, 24-0 i matcher, var klara för högsta ligan redan i februari. Hur stort är sen steget upp hit, skulle du säga, temposkillnad, nivåskillnad att nu gå in här? Det är som danat, det är en jätteskillnad. Jag menar, här har ju alla lagen tre importer, till och med kanske några EU-spelare. I Superettan fanns det väl något lag som hade amerikaner. Vi hade en då, så att, ja, det är en jättestor skillnad. Och inte bara på plan, ekonomiskt med. Det gäller att hänga på där också. Att ekonomin och organisationen hänger på i samma fart som spelandet. Jag står här med ett stort leende. Jag vet inte om du känner vibrationerna i golvet. Det är musiken, den pulserar. Alltså, vad får du för känslor nu när det börjar närma sig? Kvart över drar det igång. Jag är nervös. Ja, nervös, men det är ju, man njuter. Jag menar, det här var ju liksom en chansning för vår sida att sticka utanför boxen. Vi kör i Kungliga första, vi satsar allt på ett kort och vi lyckades. Så att det finns ett intresse i Stockholm. Och nu gäller det att vi tar vara på den och gör något riktigt bra utav det. Jag tror att Stockholms publiken har suktat efter ett tag i basketligan, och det är 5 år sedan, så att det är fantastiskt. Ja, och vi kommer ju strax dra igång i matchen. Du nämnde det, Rick, med amerikaner i flera av de topptippade lagen, och ni har ju också en svensk amerikan som basar, huvudtränare Charles Basun. Hur skulle du beskriva honom som tränare och ankare för det här laget? Charles, han är laid back. Han har varit med i så många år och varit ute och coachat i Europa i storklubbar. Maccabi Tel Aviv, Aris Thessaloniki, Frankfurt. Han har coachat Magic Johnson när han var här i Sverige. Det som är fantastiskt att Charles säger själv att det här är ett av hans två, tre största projekt.
som man har varit involverad i. Och det är alltså det, så det betyder att Djurgårdsfamiljen betyder så mycket för honom, att det är så starkt varumärke. Nej, men han är laid back. Han vet vad han gör, så vi känner oss trygga i att han coachar. Ja, och vi ska också ta och träffa Charles själv och höra just hur han ser på den här nysatsningen och att ta klivet tillsammans med Djurgården upp i högsta ligan. Vi träffar tränaren själv. 24-0 var ju fantastiskt. Jag kan inte jämföra vårt lag. Vi är ju trots allt nykomlingar. Så det är inte så att vi... Det är inte samma sak som i fjol när vi var 24-0. Det här blir betydligt tuffare. Till sin hjälp för att klara den tuffa utmaningen som Charles Barton talar om har laget värvat en mästare. Adam Ramstedt är med sina 208 centimeter en av ligans längsta spelare. 23-åringen från Södertälje har gjort 4 säsonger i SBL, 2 SM-guld, senast i maj med Kings. Och han har gjort 15 landskamper med landslaget. Ganska nyinplockat lag med en liten grund från förra året i form av Brandon Barton, Christopher Gafford och Lazara Dusavljevic och några unga spelare. Men sen är det jag bland annat, 4 nya importer som har kommit, bland annat Janne Cancellini som har varit i BC Luleå för några år sedan. Nya fräscha från college och som jag tycker ser riktigt intressant allihopa. Och jag tror att när vi spelar ihop oss så kommer vi se riktigt vass ut. Han kommer att hjälpa på alla fronter, alltså hans i försvar, returtagning, poänggörande, erfarenhet, i omklädningsrum, lugna ner spelare. Det är ju en fin människa dessutom. Du kan vara en mästare och vara en idiot. Det är inte han. Charles Barton är vid 72 års ålder en av Sveriges mest meriterade tränare genom tiderna. Barton kom till Gammelstad utanför Luleå redan 1974. Då värvades han som amerikansk stjärnspelare. Fick uppleva namnbyte till Plannja Basket och blev kvar till 79. Från att ha varit stjärna på planen blev Barton också spelande coach för Plannja Basket. Coachuppdraget blev startskottet till en lång tränarkarriär. Nyckeln att hålla sig ung, det är ju att prata med unga människor. Umgås och interact with unga människor och studera deras their habits. See what they do, you know. Don't fall behind in life. I try not to do that. Så jag är väldigt lycklig lottad att få vara omkring de här människorna varje dag. Sometimes they have to teach me new words and stuff like that. Men alltså det är som är nyckeln. Jag håller mig frisk mentalt genom att vara omkring dem här. I premiären möter Barton ett lag med en coach som han tidigare mött på planen. Barton som tränare i M7 Borås, Torbjörn Järke som spelare i Plannja. De båda möttes i finalserien 2000. Nu möter de alltså varandra igen. Jag säger så här till laget. Jag vill att när matchen är slut att den andra laget, om de har vunnit, har varit tvungna att spela riktigt bra basket. Och då måste man acceptera att de var bättre. Så that's my motto. Knappt att jag hörde vad du sa där, Maria, i överlämningen, men
Det är bara att hålla med dig med, hoppas det går fram genom rutan. Det tryck som är nu i, när Djurgården ska göra den här historiska starten. Ja, frågan är hur de kommer att stå sig mot de här etablerade lagen. De har ju haft lite genrep på vägen fram där Djurgården förlorade i Svenska Cupen mot Köping Stars. Ett annat utav SPL-lagen. Medans Jämtland tog en övertygande seger mot Umeå häromdagen med 105-81. Det ska ju på pappret vara en klassskillnad till Jämtlands fördel. Men som sagt var, med en nykomlingsentusiasm och med en hel del intressanta namn i den här uppställningen så finns det alla chanser för Djurgården att ställa till med oreda för de etablerade klubbarna. Kanske redan nu i den här debuten stärkta utav alla dessa fans på plats. Man har alltså en arena som tar strax över 4000 åskådare. Och enligt uppgift så ska man ha sålt över 4000 biljetter. Det är fortfarande några fläckar på läktaren, men många är förstås nyfikna på den här satsningen. Ja, det är mycket som händer framöver. Ni ser, vi sänder SDHL här på fredag, Luleå över 71. VM i friidrott drar igång på fredag och sträcker sig fram till den 6 oktober. Och så ska ju cykel-VM avslutas här i SVT med linjeloppen för både damer och herrar. Och som ni ser, Kristianstad mot Piteå. Det är damallsvenskan i fotboll som också lockar så småningom. Men allra närmast så ska vi ta oss igenom den här basketdebuten som Adam Ramstedt kommer få en väldigt viktig roll i för Djurgårdens del. Dubbla SM-guld alltså för Södertälje. Ställs mot Tavrion Dawson och company. Flera nykomlingar i detta Jämtland som fått byta ut mycket av sitt lag från i fjol. Lite av framgångens pris där ett namn som Tavon Myers och Adam Rönnqvist hittade nya klubbadresser. Men man har gjort det med framgång. Coach Gerke säger att han tycker redan nu att man har hittat ett lag, ett lagbygge som ska ta dem väldigt långt. Som sagt var en matchpremiär som dessutom blev lite uppskjuten. Vi skulle ha dragit igång strax efter 19. Men många som har tryckt på för att leta sig in till matchen, därav den här lätt försenade historien. Jordan Sample, 45, ytterligare en av importerna som har kommit in till det här laget. Power forward med både amerikanskt och franskt medborgarskap. Närmast från Lorient i den franska ligan. Och som sagt var, 24-0 hade Djurgården i fjol i Superettan. Var obesegrad även om man hade en hel del tajta matcher. Vann efter förlängning i premiären och var lite pressad i några matcher, men man var obesegrade. Nu blir det en annan femma. Och mitt i upptakten av
mäktig inramning var det. Och än så länge alltså stora förväntningar och förhoppningar på detta Djurgården som nu ska testas i den allra högsta ligan. Här har ni domartrojkan Saulius Rasius, Rickard Eriksson och Daniel Tiberg som ska ta hand om denna match över fyra perioder om 10 minuter alltså. Där Djurgården börjar med nummer 18, Radosavljevic. Fyra Brandon Barton som också är en av dem som finns kvar sedan förra året. Brandon Barton för övrigt son till coach Charles Barton. Där finns Lyle Hexum, Derek Wilson nummer 5 som vi kommer att se har mycket boll. Och Adam Ramstedt nummer 7 som står för längden 2.08 eller 2.09 beroende på när man frågar honom för hans del. Devon Bell som är spelfördelaren framförallt i detta. Jordan Sample ut. Och ett första skott, en trepoängare som sitter från en viktig pjäs, Jan Poidet. Nummer 6 som är tillbaka i Jämtland, har varit här i 2 omgångar i den klubben. Första offensiven då. Misslyckas. Skott från Lyle Hexum. Och ytterligare en poäng för Jämtlands del, Steven Haney. Som är den som ska stå för mycket av poänggörandet framåt. En jobbig start. Titta, Haney tar ett trepoängsförsök. Och i ett höj så har de gått ifrån till 8-0. Välkommen till högsta ligan, säger Jämtland Basket. Ja, då har Derek Wilson också presenterat sig. Och kanske att den här första nervositeten kan lägga sig lite hos Djurgården, Ramstedt. Radosavljevic misslyckas med det skottet. Haney, aktiv här i början, blockas av Ramstedt som drar på sig matchens första foul. Det blir straffar för Haney som historia med Sverige. Vi ska återkomma till det så småningom. Den är långt tillbaka i tiden. Du har börjat den här matchen på ett alldeles ypperligt sätt. Misslyckat skott ifrån Brandon Barton. Jordan Sample. En fin manöver men lyckas inte med det sista. Och så drar Radosavljevic på motståndaren en foul. Lång, fin öppnande passning. Men Haney går lite för bryst fram. Serbens 2 första poäng i matchen. Så skiljer bara 5 poäng då. Jämtland som vill spela ett väldigt snabbt run and gun-spel. Snabba spelvändningar i
är lite Torbjörn Gerkes önskemål med det här laget. Mot ett på pappret lite längre och potentiellt långsammare Djurgården. Sample in. Och det blir poäng. Snyggt in till Tavion Dawson, 22-åringen. Som Gerke har stora förhoppningar på. Rado Savjevic. Gör poäng. Ja, ska alltså vara 7-12 och får dessutom en bonuskast. Snabba spelvändningar. Devon Bell sätter sina första poäng i matchen. Vi har 8-16. Ramstedt hittar ut för en lång trea. Som han sätter! Får Brandon Barton också bidra till pappa Charles premiärlag. Poirett får hjälp av Devon Bell som släpper till exempel. Och en snygg block från Ramstads sida, men... Det har blivit poäng där, tror jag. Jag har lite problem med resultatdatorn i hallen här, men Djurgården har definitivt fått igång tekniken. Och en läcker layup som resulterar i poäng. Som ju å andra sidan Jämtlands egen fyra. Tavion Dawson svarar på. Fint framspelad. Till 13-20. Det har varit en poängrik inledning på den här matchen. Tar sig snyggt förbi. Där. Misslyckas den gången. Brandon Barton. En hög layup till publikens förtjusning. Derek Wilson får tillbaka bollen till Rado Savljevic. Tre poängare som inte resulterar och de tappar bollen också i Djurgården.
Ja, 15-20 ska det stå. Vi beklagar om det har varit lite stökigt fram och tillbaka, men det är lite premiärsvaj även i resultatdatorn hos arrangörerna här. Sample. Man nu har fått in RT Quinn. Långe jämtlänningen som får se Djurgården gå på attack åt andra hållet. Lång boll ut mot Jannik Anzalone som är inne på planen nu för första gången och tappar bollen. Ett snyggt genombrott från Jan Poidet. Och en ännu snabbare kontring där Radosavljevic kan sätta enkla poäng för Djurgården. Guinjus som blivit svensk medborgare. Trofast spelare i detta Jämtland. Och så stegfel då på Devon Bell. Bollen i Djurgårdsägo. Djurgården byter in Brian Alvarez, nummer 3. Och inför Jämtland då, Olle Stymer. Ett namn som förpliktigar. Pappa Per var ju mångårig landslagsveteran. Får 18-årig Stymer chansen i högsta ligan. Har plockats hit efter 3 år i Turkiet där familjen bor. Ny bra attack ifrån Radosavljevic del. Som gör sin tredje säsong i Djurgården. När de nu också får in Adam Ramstedt igen. Har suttit och vilat sig lite. Jannik Anzalone med sina långa armar skäl åt sig bollen och Djurgården närmar sig. Var den gångna säsongen i Rostock i Tyskland, dessförinnan alltså i Luleå där han blev svensk mästare. Kongoles med kanadensiskt påbrå också. Och en bejublad trea från Brian Albert. Det var en entré det av ännu en av nykomlingarna. Ramstedt kände sig omilt behandlad. Publiken reagerar när Gustav Hansson sätter en för Jämtland viktig trea istället. Som ju nog bara blev 2 poäng där för att han hade någon tå in på linjen. Ja, ändå lite snöpligt för Djurgården som hade lite flow där. Ja, Gerke, Torbjörn, coach i Jämtland. Som hyllar den här satsningen för Djurgården, men förstås vill vinna den här premiären stort. Och så en skön debutpoäng då för Olle Stymer.
18-åring alltså som har en intressant framtid och som får göra ett stort jobb i försvaret. Kan inte stå emot Jannik Anzuluni. Vi nu snart är nere på den sista minuten av den första perioden. Fint sving runt av assistkungen Devon Bell, men ett misslyckat skott och då kan Djurgården kanske till och med rent av krypa i kapp. Ramstedt krymper avståndet till 2 poäng. Fin passning ifrån Derek Wilson. Som nu sätter hårt tryck. Gå in mot Ramstedt. Devon Bell. Med kvicka rörelser, men måste de skjuta? Kastar istället bort och får se Djurgården ta bollen. Med 43 sekunder kvar. Bra försvar från Djurgården som satte detta egentligen i problem. Derek Wilson ger order till sina mannar och helt ren utifrån kanten. Blir ingen lyckad skott för Albert Stär. Som ju har en trea redan i matchen. Och får en sista chans. Kommer kunna spela det här anfallet ut. Inom ramen för de där 24 sekunderna som skottklockan brukar stå på. Avvaktar han. Börjar kanske bli lite väl kylig. Hinner han få till ett sista avslut? Nej. Domarna såg ingen foul där. Och vi har en 2-poängsledning då för Jämtland. Ja, ändå en efter en lite trevande början för Djurgården en allt mer stabil väg fram som nästintill tog dem helt i kapp Jämtland efter den här första perioden. Lite löftesrikt tänker jag för nykomlingen och en del att fundera på. Väldigt mycket poäng som rann igenom under de här första 10 minuterna. Och helt klart så har man mycket fin längd. Man har en chans att kunna ta för sig under korgarna i form av Jannik Anzuluni och Adam Ramstedt. Misstänker ändå att Torbjörn Gerke inte är helt nöjd med hur den här första perioden artade sig. Ja, Charles Barton samtidigt då 72 år gammal och en kille som kom 1975 till Sverige som spelare och sedan dess har haft en häftig karriär som gett honom framgångar både som spelare och som tränare och som landslagsledare. Han hade ju som sagt var Torbjörn Gerke som landslagsspelare. Nu möts de i coachrollerna på varsin sida. Ja, Djurgården fortsätter med Anzuluni och Ramstedt på planen. Rado Savjevic förstås. Brian Albert. Och en som kanske kommer få den mesta speltiden, nummer 5 i Derek Wilson. Snabb spelvinnen då, Devon Bell. Bra passning fram mot Tabrion Dawson.
stoppas väl bröst. Då blir det straffkast då för Jämtland. Inga problem med straffskyttet där och 4 poängs ledning då för Jämtland. In till Ramstedt. Det löser han ju alldeles uppligt. Fin passning från serben Radosavljevic. Missade det extra skottet och Ramstedt som ju är landslagsmeriterad. Men kan bidra på andra sätt. Snabbt spel och Derek Wilson avslutar ett riktigt häftigt anfall. Som på snöre. Win. Heine kastar bort den. 30 lika. Och nu är Djurgården i ledningen. Det är bara att lyssna på bifallet från läktarplats. Och då väljer coach Gerke att ta en timeout. Här ska det snackats ut. I ett höj så gjorde Djurgården 6 poäng. Har gått om. Derek Wilson börjar visa att han kommer att bli ett riktigt fynd i för detta Djurgården. Kille som man hittade i Svendborg i Danmark. 3 säsonger gjorde han i den danska ligan. Snittade 17 poäng förra säsongen. Men också en hel del steals. En ständig oro. Och Jämtland sin tur får ju hoppas då på att Devon Bell kan vinna den matchen i matchen mellan spelfördelarna och point guardsen. Ja, händelserik första minut av den andra perioden. Bell just. Till exempel. Dawson, Bell. Poydet. Det var en Bell. En tufft skott från Haney sida. Derek Wilson. Utmanar Devon Bell och åsamkar honom en foul. Går samtidigt för att byta. Nu släpper man in Brandon Barton igen. En av 2 söner Barton, även Charles Barton Jr. har ju basketmeriter. Läcker passning till Ramstedt som dock stoppas effektivt. Och Jämtland lyckas nu utjämna. Esten Poydet som är en viktig spelare för detta Jämtland. Det
Här ser ni honom. Som sagt, 27-åring som varit i egentligen ett par omgångar. Kan laget spel väl? Fanns den gångna säsongen i den estniska ligan. Väl snyggt. Passat i sista stund till Sample. Enkla poäng. Bra skottfint, men lyckas ju inte med det som sen blev ett fint skottläge. Får han alldeles öppet trepoängsläge, men lyckas ju inte förvalta det budet. Men returerna tar de, och då tar istället Sample hand om utförandet. Ja, än så länge så har den där timeouten gett önskat resultat. Radosavljevic mot Sample. Den vinner serben. Där var en Bell. Vänder och vrider. Ut med Janne Cancelloni, och då får Derek Wilson speltid igen av Charles Barton. Det är förstås en som kommer att betyda mycket. Vi får se om det är nyckeln till att återta ledningen. Vaket uppfattat av Brandon Barton, som skäl tillbaka bollen. Lyle Hexum. Den sista utav importerna. 24-åring som sätter poäng där. Och sen lugnar ner spelet. Barton. Ja, mindre lyckad passning där. Och det blir enkla poäng för Tabrion Dawson. Drar till med en slam dunk i helt fri position. Ja, snyggt. Brian Albert. Ja, hittade de en foul på Lyle Hexum där kanske. En spelare som man hittade i collegevärlden, Peru State i Nebraska. Lyle Hexum. Ja. Ryan Albert. Ytterst nära att sätta. Snabbt tillbaka nu, för då kommer Devon Bell ösande. Slår frustrerat i backen när han konstaterar att det är han som tappar ut den där bollen snarare. Ja, gick lite väl fort till och med för hans smak. Istället då Derek Wilson. Försvar från Poydet. Hexum. Tar väl hand om den fina passningen. Och lurar Dawson som kommer framstormande. Och leder dem igen, Djurgården. Det är som 27 Djurgården.
Ut med Devon Bell. In med Gustav Hansson. Där finns Poydet. Gwynn kommer in. Avlöser Dawson. Och så ett bonuskast som inte heller utnyttjas. Kan vara viktiga poäng det där i slutändan. Poydet hittar Gustav Hansson. In till Gwynn. Saxar sig igenom till två viktiga och enkla poäng. Radoslav Ljevic. Heini letar verkligen ett säkert trepoängsskott och tar väl vara på det han skaffar sig. Ja, det har verkligen svängt i den här matchen och inte minst i den här perioden. Nu är de i trepoängs överläge igen, Jämtland. Poydet som får den faulen på sig. Barton. Det är Radoslav Ljevic slarvar. Och en vilken läcker passning ifrån Poydet. Ja. Det är delikatess fram till Sampel. Men då svarar Albert. 8 poäng i matchen för hans del. Det är tydligt att det kommer att bli en sån poängmaskin från trepoängslinjen. Wilson. Kan han också? Och då har de tagit ledningen igen, detta friska Djurgården. Som dessutom vinner bollen med 2,5 minuter kvar av den första halvleken. Ut med Heini. Djurgården ut med Hexom och Radoslav Ljevic. In med Ramstedt. Gerke är lätt irriterad från sin position. Wilson. Precis som i slutet av den första perioden. Gick på en liten attack. En egen soloräd som kom i ut i lite dålig vinkel. Men får ju straffkast med sig. Ja, Sampel lämnar också. Och där var Bell tillbaka. Ja, missade den andra istället en retur som blir en trea. Brian Nelbech. Ja, och då svarar nyinbytte Devon Bell på det bästa vis. Fick han poäng för den? Det är snarare en offensiv foul. Buas lite spritt i publiken. Speciellt som skottet faktiskt satt. Wow.
istället. En timeout. Undrar om det kanske är Charles Barton som valt att ta den. Det diskuteras det som drabbade ju Derek Wilson nyss. Den offensiva faulen. Men Djurgården alltså i en ledning när vi är inne på de sista två minuterna av den första halvleken. Hoydet glider ifrån sin bevakning och förser Gwynn med ett bra läge. Men har ju istället Djurgården chansen att dryga ut ytterligare. Tänka sig, han sätter den. Det har varit bra utdelning på trepoängsskyttet för deras del. 53-48 nu i ledning med 5 poäng. Och nu slarvas det i Jämtland. Albert, en spelare de verkligen söker. Wilson kan ju skjuta han också, men kan inte lyckas jämt. Bell letar en passning. Hoydet sticker på korgen, men Albert är vaken. Gwynn. Och så kommer en ny trea. Det är uppenbart att de verkligen försöker. Brandon Barton den här gången. Ett sista anfall då för Jämtland att krympa något. Kommer att bli en ledning för nykomlingen Djurgården efter den första halvleken. Och väntar Bell. Poydet kan skjuta och något mer blir det inte. Även om Anzalone gör ett litet halvdant försök. 53-50 alltså till Djurgården mot Jämtland Basket. Det lär väl bli lite refs och rätta ting in i omklädningsrummet då från Torbjörn Gerkes sida. Skaka på huvudet från sidan där när han diskuterar med övriga ledarkaden. Visste ju själv att det kommer att bli en tuff uppgift, inte minst med tanke på den inramning som stärker den här nya Djurgården. Vi ser en hel del som väntar framöver. Vi har SDHL Hockey på fredag, Luleå HV71. Då också VM i friidrott tar igång här i Sveriges Television. En dryg vecka med friidrottsgodis som finns framför oss. VM i cykel också, linjeloppen för herrar och damer. Och sen så sänder vi också från Damallsvenskan i fotboll, Kristianstad-Piteå. Intressant möte där som finns framöver. Plus en hel del basket förstås, där det här alltså är premiärmatchen. Då ska vi höra röster från den första halvleken. Maria har fått besök.
Vi börjar med hemmalaget, Adam Ramstedt. Ledning för Djurgården. Vad säger du om matchen så här långt för egen del? Det är högt tempo. Det är upp och ner hela tiden. Och vi märker att vi måste få stoppa deras transition. De är väldigt snabba på så fort de får det i tur bara springa upp. Så vi måste vara bättre på att springa hem. Vi fick en liten seg start. Kom tillbaka så nu är vi med i matchen igen. Hur ser du på andra och hur matchen utvecklar sig? Nej, men som sagt, vi måste bara få stoppa deras transition. Och det är det jag känner. När vi får stopp så går det bättre för oss offense också. Så se till att komma hem så snabbt som möjligt efter våra tagna skott. Inramningen på läktaren, hur mycket puls och energi ger det? Ja, men det är otroligt bra puls. Om man kunde spela så här vid varje match, det vore underbart. Men det är, jag njuter, det är superhärligt. Fortsatt lycka till. Vi tar in nästa spelare från Jämtland, Steven Haney. What do you say about the game so far from your point? It's been good. We're playing pretty fast, up and down. There's a lot of energy in the crowd, so it's given both teams a lot of energy to play a good game. And what about Jämtland now? What do you have to do to come back? I mean, it's been a swaying game. Just keep playing our game, get a few more stops defensively, and keep on running and playing our style. Newcomer is Djurgården. Is there anything in their game that surprised you? No, not surprised. We watched a lot of film. We knew they were a really good team coming in, so they're pretty much what we expected, and we just got to keep playing hard against them. One thing that you have to change to come back? Just get a few more stops and stop letting them get a few open threes. Best of luck. Thank you. Ja, det var alltså röster ifrån båda lagen och vi kan ju då konstatera att det är en härlig inramning och väldigt jämnt då i matchen 53-50 när vi är halvvägs. Vi ska ta in lite gäster i studion för på plats här i arenan så finns ju flera utav Djurgårdens fotbollsspelare. Djurgården som ju toppar allsvenskan och på plats finns bland andra Marcus Danielsson och Jonathan Ring. Marcus, lagkapten i Djurgården, spelledigt idag, 1-0 mot Falkenberg igår. Nu sitter du här och njuter på läktaren. Hur känns det här? Ja, men jättekul att vara på basket och kolla in grabbarna här i basketlaget. Och det är mycket folk och bra stämning här, så det är jättekul. Är ni vana att ha fullsatta läktare när ni lirar, men det är bra tryck? Eller vad säger du, Jonathan? Hur skulle du beskriva stämningen? Otroligt faktiskt. Jag tycker det är otroligt kul att vara här och jag tycker publiken gör det till en bra stämning. För er som är vana att ha supporten, ni leder som sagt Allsvenskan som nu är inne i sitt slutskede. Vad tror ni att det betyder för Stockholm att nu få ett basketlag också i högsta ligan? Men jag tror det är väldigt viktigt för Stockholms basketen och för Djurgården som förening. Jag tror det bara är positivt. Hur skulle du beskriva styrkan i föreningen och den stöttning ni har från supporterna, Jonathan? Det är otroligt bra stöttning från supportrarna och ja, det är kul att de är med och följer med förutom bara fotbollen. Vi vet att ni är grymma lirare på fotbollsplanen. Har ni lirat någon basket så där i förflutna? Nej, faktiskt ingenting. Det var på skolidrotten man har spelat lite, annars så är det väldigt lite. Nej, det är samma för mig. Man har inte spelat mycket. Som sagt, spelade det igår men seger 1-0 mot Falkenberg. Hur går tankarna nu när det bara är några få matcher kvar för er? Vi har satt oss i ett bra läge här och vi har sagt det hela tiden att vi tar en match i taget. Tråkigt svar, men det är så det är. Men det kommer bli fantastiskt roliga fem sista matcher här. Hur skulle du beskriva känslan i laget, Jonathan, efter den här säsongen och just att gå in i den här guldkampen som det nu är? Vi är bra tillsammans, vi har bra självförtroende och det gäller bara att fortsätta med det och det är bara positivt just nu. Om ni ska tippa så här halvtid, jämnt är det, vad tror ni om Djurgårdens möjligheter till att ta en historisk första seger i basketligan? Jag tror det är bra möjligheter. De fick en tuff start men sen har de repat sig och så jag tycker det ser bra ut. Jag håller med, det ser jämnt ut men vi håller på Djurgården så det kommer gå bra. Stort tack grabbar och fortsatt lycka till nu med de resterande fem matcherna som återstår. För er. Ja, som sagt, fin besök här inne i Kungliga Tennishallen också, alltså ifrån Marcus Danielsson, lagkapten i Djurgården och Jonathan Ring. Och på tal om guldfavoriter, ja, Djurgården på fotbollssidan är ju en solklar då guldkandidat, men det är ju ganska tätt där uppe i toppen utav Allsvenskan. Djurgården Hockey är ju också med i toppen när det handlar om ishockeyn, så det är en förening som pulserar för närvarande. Idag så är det ju premiär för både damligan och
herrligan när det handlar om basketligan då här i Sverige. Och det var väl sen upptaktsträff tidigare idag för coacherna då på här sidan. Och Södertälje är ju regerande mästare, men vi passade på oss att ge oss ut i vimlet och höra lite hur går snacket hos några av huvudtränarna nu inför denna säsong. Vem vinner guldet när de får tippa? Nej, jag har inte oss själva som favorit. Jag tror att vi är lite för nya på den höga scenen än så länge. Jag tror att det kommer stå mellan Borås, Södertälje och BC Luleå. Och min gissning är väl att Södertälje drar längsta strået. Jag tycker de ser väldigt starka ut. Jag skulle säga att BC Luleå är guldfavorit enligt mig. Men Södertälje och Borås är två lag som också bör vara där uppe. Nej, men som coach i Södertälje så är alltid pressen att vara med uppe i toppen och fightas. Sen så vet vi att det kommer bli en tuff liga. Det är många bra lag där ute med Luleå i spetsen som kanske har värvat bäst under försäsongen här. Och ta hem Rosell och Upshur. Borås ser också väldigt starka ut. Jag vill också flagga för Djurgården. Nej, Luleå och Södertälje givetvis. Allting annat än final för något av de lagen är väl en besvikelse. Tycker Jämtland kommer säkert vara bra. Vätterbygden tycker jag ser väldigt, väldigt spännande ut. Och Djurgården verkar vara en väldigt pigg nykomling med många intressanta nyförvärv, så det är väl de lagen framför allt då. Ja, man måste nämna finalparet från i fjol, Södertälje-Borås såklart. Borås jagar på och har ju egentligen bara det där guldet kvar att gå efter nu då. Södertälje som är regerande mästare och har inlett bra i Europacup-spelet nu med vinsterna mot Balkan. De ska ju nämnas allra tidigast kanske. For me, Södertälje and Luleå, they have a really strong five starter, but also they have a long bench, long roster. That means I think that will help them to compete all the games. And I guess they are the favorite teams, both Luleå and Södertälje. Ja, några tippningar från huvudcoacher i basketligan. Välkommen hit, Ludvig Degenäs, huvudtränare för Södertälje Kings, regerande svenska mästare. Du är favorittippad med ditt lag igen när vi frågar dina tränarkollegor. Hur känns det? Ja, tack så mycket. Jag ska säga, det är kul att så många respekterar Södertälje. Och jag tror att genom åren som började med Vedran Bosnić som huvudtränare tillsammans med Robert Andersson har byggt upp en bra grund att stå på. Så att det är självklart att det känns smickrande när folk tippar oss som serievinnare. Om du själv ska tippa, tippar du er själva? Jag personligen kommer aldrig säga att vi är favoriter. Det är inte sån jag är som person. Jag vet, jag har stor respekt för många av lagen. Borås, Luleå, Jämtland, vi ser Djurgården här. Vilken fantastisk inramning här idag i Kungliga. Bra för svensk basket att såna här matcher spelas. Så att det är många lag som gör upp om det i år. Ja, ni är ju inne i Europaspel, kvalet till Champions League just nu. Men vad får du för nerver när du sitter här? Ditt lag ska ju sen in också i basketligan såklart. Sitter du mest och njuter idag eller är du redan här och scoutar lite? Nej, men det är självklart. Man kollar på spelet och det är intressant att se de här nya lagen. Jag tycker Djurgården ser väldigt stark ut i transition-spelet. Samma sak med Jämtland, så att det kommer bli två stycken svåra motståndare. Sen så har vi match imorgon i Champions League-kvalet mot Antwerp hemma. Så att, det är också en som jag har på bakhuvudet måste jag säga och ser fram emot matchen imorgon. Ni har tränat idag och kommer då från två segrar med totalt 153-146 mot Balkan Botevgrad. Nu möter ni Antwerp, börjar hemma, bäst av två. Vad har du för känslor? Det här är ett lag som tog sig till Final Four och slutade trea i fjol. Nej, men på pappret är ett väldigt starkt lag, Antwerp. Men också så måste vi njuta. Champions League, får möjligheten att spela. Alltså jag får lite goosebumps bara av det, för att det är en fantastisk möjlighet att få den här möjligheten att spela Champions League-kvalet. Så att imorgon, se till att gå ut och njuta. Se till att spela tillsammans, se till att kämpa i 40 minuter. Och sen så titta oss i spegeln efteråt och förhoppningsvis kommer vi säga att vi gjorde allting vi kunde. Om det är vinst eller förlust, det vet jag inte, men se verkligen fram emot matchen. Som du säger, som regerande svenska mästare då, att också ta klivet ut i Europa. Hur viktigt är det för svenska klubblag att komma ut och också för ditt lag nu att inspirera de andra? Nej, men jag tycker det är jätteviktigt. Svensk basket måste utvecklas. En sån här grej som idag i Kungliga är jätteviktiga för att svensk basket ska växa. Men också spela internationella spelet för att kunna locka hem spelare. Vi pratar om en spelare som Dino Pita till exempel som har varit ute på proffsspelet många år. Väljer att komma hem. Inte för att komma hem för att bara varva ner. Han kommer hem för att få möjligheten att spela i Europa och i Champions League. Så att det är viktigt för svensk basket.
Om du tittar på din trupp Södertälje då 2019 nu 2020 den säsongen, vad matchar du för lag? Kan du berätta hur starka är ni om du jämför dem med fjolårstruppen som du vet blev gyllene? Ja, men alltså det är ett nytt lag. Det kommer vara en process. Det som jag säger, det finns mycket potential i laget. Vi har bra atletiska spelare som kan springa golvet och spela mycket över ringen och lite sånt där. Så det är lite annorlunda byggt lag. Det som är intressant det är att följa två av spelare som kommer tillbaka från college-spel som har uppfostrat i klubben, Sheriff Dramme och Alexander Larsson, som jag coachade i juniorålder och nu får coacha dem igen här i seniorålder. Det ska bli jätteinspirerande att följa deras utveckling. Om vi tittar då också på status, tyvärr en bruten hand på en av era nya amerikanska spelare, Jeremiah Ingram, blir borta länge. Ja, han blir borta 6-8 veckor. Någonting som är väldigt viktigt för oss nu det är att se över marknaden självklart, vad som finns där ute. Också att göra klart med Jonathan Persson, en av våra bärande spelare som har korttidskontrakt. Jag hoppas och tror att vi kan bibehålla honom, för det är en jätteviktig kugge. Är det nära en underskrift? Kan vi höra det nästan, eller? Alltså, jag hoppas det. Hans kontrakt går ut efter Antwerp. Då kommer vi sätta oss ner och han har sagt att han vill stanna. Och jag hoppas och tror att vi i klubben kan göra allting för att ge honom ett bra erbjudande. Ludvig, som sagt, imorgon första matchen av två mot Antwerp. Sen väntar ju också då seriepremiären. Ni går in lite senare i basketligan. Vad tror du om starten? Hur viktigt blir det att vara med redan från start? Nej, men det är jätteviktigt. Alltså, att få chansen direkt imorgon, vara redo från matchen imorgon mot Antwerp. Sen så kommer ligan lite senare. Just nu mitt fokus ligger här och nu på Champions League. Men det jag vet att vi kan inte slappna av. Ligan är jättestark med många bra lag. Och stor utmaning för oss att kunna spela det internationella spelet och ligan med många matcher. Och så kommer betyda mycket för oss. Varmt lycka till och både då imorgon och sen framöver när ni är dags att ge er in i denna serie. Tack Ludvig. Ja, spännande. Europa spelar alltså för Södertälje, regerande svenska mästare. Vi väntar då på andra halvlek utav matchen mellan Djurgården och Jämtland. Det är oerhört jämnt, 3-poängsledning till Djurgården när vi är halvvägs. Och vi har pratat då med Södertäljes tränare, Södertälje som är regerande mästare på herrsidan. På damsidan gick guldet till Umeå. Och också där så har det ju hållits en upptaktsträff. Och vi ville såklart höra hur snacket gick även där. Och där var det faktum så att 9 av 11 coacher, de tippar Luleå som guldmedaljörer i år. Jag är väldigt nöjd med vad vi har rekryterat. Och det känns som ganska trygga val. Alltså vi har valt spelare som har erfarenhet eller som har varit i ligan tidigare, vilket gör att jag känner mig ganska trygg rätt tidig i rekryteringsprocessen. Det är till stora delar ett nytt favorittippat Luleå Basket som ska ta revansch efter förra säsongens misslyckande. Ett av nyförvärven är landslagsmeriterade forwarden Josefin Westerberg som nu är tillbaka i Norrbotten. Hon gör så pass mycket nytta, defensivt returtagning, rörelse offensivt som är svårt att sätta på papper. Så hon kommer att veta nytt. En utmanare till guldet är enligt tyckare och coacherna Umeå. A3 vann SM-guld förra säsongen och har ett tungt nyförvärv i den finska landslagscentern Sofia Pelander, som dock fick en tuff start i nya klubben, skadad direkt på träning. Jag var jättetaggad att flytta upp till Umeå och alltså börja spela basket heltid. Och sen när jag kommer upp på 5 dagar och sen bryter handen på träningen. Men så är det ibland. Det är en del av jobbet. Hur är det då att komma till en klubb som ska försvara ett SM-guld? Jag tycker att det är jättehäftigt. Det är jätteroligt och ja, vi har ett bra lag och bra blandning av spelarna och det känns typ att även om de flesta är kvar från förra säsongen så det är ändå alla är hungriga, alla vill vinna igen. Det känns bra, alla är motiverade liksom. Ja, vi får se hur det går på damsidan i denna säsong. Även där så har man alltså dragit igång med en match där vi ska återkomma till ställningen i den. Det är Luleå mot Mark som möts på den sidan i premiärmatchen. Nu drar vi igång den andra halvleken där alltså Djurgården med bollen. Adam Ramstedt på väg fram. Leder efter den första halvleken. Anceluni misslyckas med att ta tillvara returen.
Poidet. Trycker sig fram fint från högerkanten och gör poäng. Poidet som var en som bidrog starkt med 9 poäng i den första halvleken. Där det var väldigt mycket poäng som var i omlopp. Mindre lyckat försvar om man får se det ur tränarnas perspektiv. Men vi som tittar på det gillar naturligtvis när det blir mycket poäng. Tavion Dawson då. Så har Jämtland knaprat sig i kapp. 55 lika. Radosavljevic som ihop med Derek Wilson var de bästa poänggörarna i Djurgården. Brian Alberts också 11 poäng. Och vilken start för Tavion Dawson som nu är uppe i 16 poäng i den här matchen. Dubbla 3 poängare. Anzalone vänder runt och lägger snyggt i 2 poäng. Ja, tredje gången så gick det inte vägen. Anzalone istället in till Ramstedt som blir omhändertagen av Dawson. Slutar med en foul för amerikanen. Straffar då för Ramstedt. Som pillade i 4 poäng i den första halvleken. Hade ett straffförsök men missade detta. Se om han kan göra det bättre nu. Andra gången lyckas det inte. Det är Djurgården som var 60% i skyttet i första halvlek. Mot Jämtlands 56. Mycket stärkta utav 3 poängare. Anzalone. Radosavljevic. Men man tar ju returerna. Ramstedt än en gång som får ta lite stryk. Lyle Hexon beredd att kliva in. Avlöser Anzalone. Samtidigt som Ramstedt får nya möjligheter från straffkastlinjen. Bättre. 4 poängs försprång nu. Får han gå ut och vila lite grann? Nej, det är inte så. Jag vet inte vad det var som sades där. Bell. Sample. Väl med en fin framspelning som Sempel förvaltar. Albert får en ny chans men släpper nu till Wilson istället. Och då kommer ännu en 3-poängare för Djurgården som var 50%.
missar helt. Nu kliver Anzalone in. Hexom får gå och sätta sig igen. Har lite synpunkter där i, till coach Barton. Han får finna sig i att det blir vila nu. Bell. Hårt uppvaktad av Wilson. Djurgården kan vända snabbt. Snyggt bakom ryggen till Radetovjevic. Ja, riktigt läckert spel från Albert. Som inte bara kan skjuta och göra poängen, kan spela fram också. Poidet. Och en tip in från Quinn. Bell slår ut med armarna. Vad gjorde jag? Men får finna sig i att domarna ger honom en varning. Och lyssna på bifallet från läktarplats. Bell får gå ut och kyla av sig lite grann in med Gustav Hansson. Nummer 7. Har fått chansen i det som kallas framtidslandslaget. Anzalone med en trea. Den här gången tar Jämtland returen. Exempel till Poidet, till Gwyn. Som inte har varit någon större poängproducent i den här matchen. 4 poäng i första halvlek. Oj, läcker fram till Anzalone. Kolla Wilson. Tittfinten och bara rätt fram i färgen. Där Anzalone fick fritt fram att sätta en poäng. 5 poängs försprång. Och väljer Gerka att ta en timeout och prata igenom det som diskuterades i paus. Ja, det blir ingen lätt historia där för Jämtland som ju fick en drömstart på matchen med sina 8-0, men sen fick se Djurgården springa i kapp och delvis förbi. Djurgården hade ju en period i första halvlek där man gjorde 10-0. Jag tror att Barton är väldigt nöjd med det han ser. Det är ju inget fel på stämningen med mindre än halva tredje perioden kvar att spela. Bell. Anzalone försökte tjuva lite när att komma åt bollen. Även Wilson. Ramstedt. Så får han väldigt, väldigt fritt. Och då är det öppen gata för en trepoängare för Devon Bell. Plötsligt var försvaret puts väck. Och så är han vaken och uppfattar den där passningen. Står för en stil. Bell. Ut till Gustav Hansson som väljer att avstå. Gwyn är med på returen. Ja. De vaknar till av de där timeouterna som coach Gerke bjuder på. Men Radosavljevic ger Djurgården ledningen. Hansson vågar inte ta skott där heller.
Heini då är ju den som ska skjuta. Gjorde 26 poäng i genrepet mot Umeå. Var poängbäst då för sitt Jämtland. Ja, ut med Gwyn som har gjort ett gott arbete. Han får en par ord ifrån coach Gerke på vägen ut till bänken. Dawson är tillbaka i spel igen och Heini ska försöka jämna ut den här matchen på nytt. Steven Heini alltså, jag utlovade en bakgrund på hans, för hans del, Heini, som vars pappa var mannen bakom Magic Johnsons visit här i Sverige. Var general manager under M7 Magic-tiden. Steven Heini var en liten grabb då, Charles Barton var coach. Nu får han se en unge Heini har vuxit ut till en spelare som finns i basketligan och producerar och där gör 2 poäng till. Utjämnar till 73 lika. Ja, Charles Barton sa på förhand att han ska väl skaka hand och prata lite grann med Heini efteråt, men det får bli efteråt det. Nej, lyckas inte. Får de en chans till, Brandon Barton. Och släpper läcket bakom ryggen till Radosavljevic. Ja, en hel del slarv i den här matchen och Djurgården drar nytta av det. Ramstedt får sitta och vila en stund. Anceloni och Brandon Barton framme och flankerar då Radosavljevic vid straffskyttet. Albert och Wilson längre bak i plan. Fortsatt ganska svagt straffskytte i den här matchen. Dawson. Bell. Försökte hitta en lucka som inte fanns. Då blir det istället en snabb spelvändning. Som Brandon Barton utnyttjar alldeles ypperligt. 31 år näst äldst i detta Djurgården. Bara Anceloni som är äldre. En vild kamp om bollen och till slut poäng för Heini igen. Alberts, Wilson, Radosavljevic, hårt uppvaktad och det blir skottet därefter. Ska Jämtland gå upp i en ledning nu? En och en halv minut kvar. Jajamensan. Devon Bell har stått för mycket gott för sitt Jämtland. Det här är också poäng. Albert som är fantastisk med sitt trepoängsskytte. Hans fjärde trepoängare i matchen. Titta och njuta. En stilstudie i fint skytte.
av den Brian Albert som har amerikanskt men också nederländskt påbrå. Californian kille från Long Beach som spelat landskamper med Nederländerna. Mindre än minuten kvar av den här tredje perioden. Än så länge alltså Djurgården i ledning i sin emotsedda debut. Det är ju annars ett, en huvudstad som varit bortskämda med basketframgångar. Det här har ju mycket av framgångseran sprungit ur. Den mesta mästarna Alvik har ju stått för mycket av segerdansandet. Men också Solna Vikings. Solna som gick i konkurs och numera har formats till AIK. Alvik Basket, precis som AIK, finns i Superettan. Huvudstaden har alltså varit utan lag i 4 säsonger är väl nu. Men nu är de på väg att göra entré och göra det storstilat då, Djurgården. Derek Wilson, ni ser honom där, 22 poäng, bäst i matchen. Hojdet tillbaka till Gwen som inte alls orkar avsluta på ett lika bra sätt som han påbörjade. Fint samspel annars. Wilson med Olle Stymer som uppvaktning. Får speltid av Gerke. Allt kan inte lyckas. Stymer vill ha bollen under korgen. Poydet passar ut till Gwynn som får en ypperlig möjlighet. Men är det 3 poäng på klockan? Det är det amerikanerna kallar för en buzzer beater. Titta på det här. Brandon Barton. Från nästan 5 poängsläge, om det hade funnit en sån linje. Lyckas med det där. Och det skadar ju inte att få med sig publiken på det här sättet. 84-77 med en period kvar. Effektiv speltid kvar av den ordinarie matchen. Och en spektakulär avrundning av den tredje perioden, får man väl lugnt säga. Får chansen från start även där. Charles Bartons son, alltså Brandon Barton, ihop med Anzalone, Lyle Hexon, Wilson och Albert. Han har mycket stark skytte på planen nu. För Jämtland. Poydet som ska göra livet lite surt för Wilson. Gustav Hansson där uppe också.
Sempel, Dawson och Olle Strymer. Kul att se att den här 18-åringen får spelchans i ett så utsatt ögonblick. Men tappar bort sig. Nya poäng för Djurgården. Sempel lite frustrerad. Hittar ingen att spela till. Poidet. Gustav Hansson. Och en foul då på Brandon Barton. Hans blott andra i matchen. Så att ett väldigt få fouls faktiskt. Inga lagfouls än så länge som har utdelat. Ja, snyggt igenom för Gustav Hansson. Wilson letar en passning. Det blir till Hexum. Som bara med knapp nöd når fram till ringen. Han egentligen kanske knaprar sig närmare. Dawson får ett andra försök och då lyckas det. Nu är det nere på 4 poäng. Albert. Så där får man inte lämna den där mannen. Är det 5:e 3-poängaren i matchen för Albert. Straffar då för exempel. Sätter bara ett av två straffkast. Vackert, men det blev inget resultat av Brandon Bartons nästan ballettliknande utflykt. Gustav Hansson. Ganska svårt skott. Istället en trea i öppet läge. Som Sempel inte får till. Wilson mot Poidet. Bjuder på lite show och också ett skott som sitter. Han gör sitt bästa för att elda igång publiken och gör det på sitt vägvinnande vis. Jag frågade faktiskt Charles Barton inför matchen vad där man såg skulle bli den viktigaste spelaren. Han vill inte gärna lyfta fram så mycket enskilda, men kunde ju hålla med om att Derek Wilson kommer att bli en väldigt viktig kugge för detta nykomlingslag. Som alltså nu har 10 poängs övertag. Anzalone tar robust hand om returen och nu står publiken upp och klappar och sjunger. Wilson till Radosavljevic som går in mot korgen och tappar kontrollen på bollen. Dawson istället. Drabbas han av en offensiv foul där. Ja, titta på reaktionen hos Wilson och Dawson tar sig för pannan. Han har ont.
Coach Gerke är ute på planen nu och går fram. Och ropar till sig lite bandage. Han har otroligt ont och skulle vara intressant att se den här situationen igen. För undrar om han inte halkar till faktiskt. Ja, titta, han glider in och skadar sig samtidigt som han drar på sig då en offensiv foul mot Derek Wilson. Har ju svårt att undvika det när det är halt på golvet, så att lider lite grann med Dawson som ju kommer att vara betydelsefull och framförallt viktig att inte få skadad. Ja. Ska vi ta och kika på den här situationen, för att det verkar ju vara fotleden. Ja, vi ber om obehagliga bilder här. Titta, aj, aj, aj. Oh. Ja, det där kan vara riktigt illa. Nu ser man på reprisbilden att det ser inget bra ut. Och hoppas nu att inte är annat än en rejäl stukning. Coach Gerke vill ha en bår för att få ut honom på ett bra städat vis. Det ska ju naturligtvis finnas sjukvårdare på plats här, men han hjälps upp på det där viset istället. Och Davon Bell och Poydet, två av de minsta spelarna, får assistera. Ja, då skickar han iväg Bell. Det var väl bra det. Och så lyfter de istället Dawson. Som, ja, inga roliga scener. Speciellt som han tycks i alla fall vara offer då för ett halt golv. Ja, brukar jag säga att en olycka sällan kommer ensam. Och försöker Gerke gjuta lite mod i sitt lag som ju har åkt på några tuffa snytingar här den senaste perioden. Charles Barton börjar ana någonting bra i kampen mot sin yngre adept. Nu studsas det i publiken igen. Lyle Hexum. Wilson. Kroppsfintar. Och så misslyckas Anzalone. Radosaljevic försöker få gänget att lugna ner sig. Det var ju en gyllene chans de kastade bort där. Att ytterligare skapa sig lite marginal. Defense skanderas nu från läktarplats. Heine. Är han den som med sitt skytte ska ta tillbaka egentligen i matchen? En viktig trepoängare. Ja. Wilson skickar lite instruktioner nu till Albert som finns på planen. Hexum, Wilson, Albert, Anzalone med sin längd. Och så Radosavljevic. Albert fick nästan skottläge, men trampade på linjen. Har de bjudit på lite individuella misstag ifrån
Djurgårdens sida. Bjuder verkligen in Jämtland i den här matchen. Och över, långt över 5 minuter. Nästan 6 minuter kvar. Det är mycket det i basket. Ja, då bjuder Poirier på ett stegfel. Ja, onödigt. Uppvaktad av Albertz. Då kör man ett litet utgrupperat zonförsvar. Något måste man ju hitta på. Ramstedt in och gör nytta direkt. Fångar upp den där förlupna bollen. Wilson avstod skott men testar där istället och då sätter den. Ja, han är överallt. Nummer 5 i Djurgården. Tar även en retur där. Albert kan ju skjuta han med. Och då är det uppe i 11 poäng igen och nu är det under 5 minuter. En klappoäng för Sempel. Som inte hade så mycket längd emot sig i form av Wilson. Som de nu dubblar mot. Och tar Davon Bell hand om bollen. Och så har vi en timeout. Charles Barton har, kan hända med sin gedigna ledarkarriär, ett motdrag att bjuda på. Helt klart så kommer Derek Wilson att få räkna med extra mycket uppvaktning, men det öppnar ju för andra. Sju poängs försprång alltså för Djurgården och 4,5 minut var. Och tänk vilken premiär det kan bli om man tar den här segern. Någonting som lär skapa genklang och ja, lär ju inte försämra intresset hos detta kring detta storstadslag. Alldeles oavsett så har man ju gjort mer än väl godkänt i den här öppningsmatchen, visat att man förtjänar att finnas på den här nivån. Wilson lyckas ta sig ur den där fällan som Jämtland satte upp. Gör det i tid. Den gången gick det inte för Albertz. Haney. Bell letar efter någon att förse med öppet läge. Sticker själv. Men blockas ju på mest effektiva vis av Adam Ramstedt. Där var det den stora skärmen som vecklades ut. Ja. Banans längste mot banans kortaste. Ingen lätt situation han satte sig i. Davon Bell. Tar man returerna så funkar det att bränna de där skotten. Anzalone slarvar bort bollen än en gång. Radosavljevic är utanför bild, lite små irriterad, men så ger han ändå en uppmuntrande klapp till en Kongo ettade spelaren.
Wilson. Har tre man på sig, men fixar även det. Gustav Hansson. Och snart bara tre minuter kvar. 7 poängs övertag. Kan han vända runt och få till någonting? Då svarar Sempel med en block. Ja, då har vi en timeout. Det ser ut som Gerke. Och Jämtlands coachen vill lägga upp några sista strategier. Det skakas mycket på huvudet och ser inte så självförtroendefyllt ut på den jämtländska bänken. Dans för en stund sen, så är det nog lite mer utav spänd avvaktan nu på att avvakta. Ja, de hann inte göra någonting utav det, Djurgården. Ut med Sample, in med Poirette. Man lyckas vinna bollen, men det är ju fortfarande 7 poäng att ta i kapp. Bell mot Wilson. Skottklockan tickar ner. Ramstedt går lite åt Jämtlands spelaren och så får de 14 sekunder att göra något på. Bell. Ska han hitta Heini kanske? Nej, Poidet istället som får helt öppen gata. Är de nere på 5 poäng? Albert. Radoslavjevic. Wilson. Ramstedt. Försöker sätta en screen. Wilson med skott. Som han sätter. Ja, det är killen att söka när de hamnar i lite prekärt läge, helt klart. Vilken match han gör i premiären, Derek Wilson. Två poäng för Jämtland, men nu under 2 minuter kvar. Ramstedt, så lugnar de ner sig. Har ju ingen anledning att avsluta anfallen direkt. Bra om tiden går. Ja. Heini mot Ramstedt. Nu börjar publiken vittra den där segern. Står man upp och klappar fram sitt hemmalag i den här historiska premiären. Men som sagt, bara 7 poäng. Wilson mot Bell. Nytt skott. Och ny 3-poängare. Ah, det är makalöst, får jag säga. Vi
Sempel med en tvåpoängare, men de behöver ju snarare plocka in och minska avståndet. Med de här trepoängarna som Wilson har satt, så har de ju snarare drygat ut anfall för anfall. Ja, han haltar till lite grann, Wilson. Har väl kanske en lite krampkänning, och tror det efter allt han har bjudit på. Titta på de här skotten. Först den, och sen uppvaktad som han är, en ny trepoängare. Och ja, det slinker in ett straffkast även där. Och ett till, 104-95. Nu får han välförtjänt vila sista minuten, så och mottas som en gud där på Djurgårdens avbytarbänk. Derek Wilson alltså. Minut alltså i Kungliga Tennishallen, där det var SM-final mellan Solna och Alvik 1975, och där nu Djurgården skriver baskethistoria, tar tillbaka basketsporten till huvudstaden. Ramstedt med poäng, 9 som där blir 7 då, men det gör ju inte så mycket, för nu är det bara 30 sekunder och lite till kvar. Försöker man ta snabba foul. Men det är ju en ordentlig uppförsbacke för gästande Jämtland. Detta sagt också med Tavion Dawsons öde i färskt minne. Vi får återkomma så fort vi vet någonting närmare kring hur allvarlig den skada han drog på sig. Det såg ju inte alls så lovande ut när man såg bilderna. En tuff fotledsskada som han verkar ha ådragit sig. Och ingenting går Jämtlands väg nu. Jordan Sempel får en offensiv foul mot sig där, mot Derek Wilson, vem annars, som nu får vara med och avsluta den här matchen. ...108-99 ska det bli tresiffrigt för Jämtland. Det är ju mer av en akademisk art. Det kommer ett trepoängsskott som lyckas, men de kommer inte närmare än 108-102. Välkommen till högsta serien, säger vi till Djurgården Basket, och det lär bli fler som får bekymmer med denna uppstudsiga entré till basketklubb. Och framförallt Derek Wilson, som ju
inte minst i andra halvlek bar detta lag, och när det hettade till stod för både försvar. Han får en stor kram av coach Barton. Och sen ser ni bildkant där, han och Ansel Looney som har en egen liten dansuppvisning och får hjälp av publiken också. Det är bra stämning nu, kan man väl säga. Ja, Jämtland får dra sig tillbaka och fundera på vad man får göra annorlunda, och sen hoppas på att det inte är så allvarligt som man kan befara då med nyförvärvet Dawson. Han kommer att behövas. Och är ju en på förhand tänkt stor tillgång. Ja, stort grattis får vi säga till Djurgården Basket, och som kommer att fortsätta sätta färg på den här basketsäsongen som ni kommer att kunna följa i ganska intensivt i Sveriges Television. Ja, nu är man ju nyfiken på att höra vad Derek Wilson själv säger efter den här matchen. Vi har honom på besök. Ja, men visst. Derek Wilson, huge congratulations. It's a historic win for Djurgården tonight. What are you feeling so straight after? Man, I haven't played in front of a crowd like this in Europe ever. The fans are great. I mean, it was just a great atmosphere. So this is, you know, the best of the best. So I loved it. It was really fun tonight. What does it mean to you? I mean, you're newcomers in this area, and I'll take a premier win with the pressure and this crowd. I mean, I think we have a lot of pressure. I know the brand, Diff, is good. It's a great brand. It's big in Stockholm, so I think we just got to work hard and, you know, come out here and play our best. And I think we did that tonight and handled all the pressure even when they came back. So we did a great job tonight. How important is it to get this start for you? It's very important to set the tone for the rest of the season, set the tone for the league. I know we're, you know, coming out of the second league, but we have good players, very good players, so we have a good team. And a good night for you. You're coming to this team for this year, and I mean, you're best point scorer tonight. I mean, how thrilled are you with your moves out there tonight? You've got to flow. Yeah, I'm super excited. You know, I worked super hard all summer, and so this is the results I'm hoping to get every time. So, I mean, I don't shoot the ball that well every night, but, I mean, I work at it, so... Congratulations, go celebrate. Vi ska se här om vi kan få in ytterligare en av de stora vinnarna ikväll. Brandon Barton, han firar fortfarande här bakom, men snart dyker han upp framför vår kamera. Brandon, stort grattis. Historisk seger för Djurgården ikväll. Vad pumpar inombord? Nu hörde jag typ ingenting av vad du sa, för det är så jävla högt här. Men fantastiskt kul. Vi kommer ut med lite dåligt i början, men vi har ett bra intensitet genom hela matchen. Mycket slarv, men en härlig match och mycket poäng. Ja, vad är det som gör att ni sen vänder matchen till er fördel, tror du? Jag vet faktiskt. Just nu är jag så uppstyrd på allting, men vi försökte bara komma tillbaka i tempot. De chockade oss med hur snabbt de spelade i början. Så vi fick en liten käftsmäll här, så vi bara fick sanka ihop oss och bara kom igen. Bara var vakna, kom hem. De vill göra snabba uppspel hela tiden, så bara vakna till lite. Vad betyder det som nykomling i ligan att få denna start? Ja, det är alltid jättehärligt att börja bra, speciellt med en sån här publik och allting. Och kändes jätteviktigt att få igång det. Men framförallt var det jävligt speciellt för mig efter jag har gjort med alla åren i Djurgården för att komma upp och alltså väntat just på det här. Så det har varit fantastiskt, riktigt kul. Ja, just hur emotionellt speciellt är det? Det har varit en lång resa hit. Det är mycket upp och ner som har hänt i dem hela tiden. Så det var alltså en av de större matcherna jag har varit med om faktiskt. Det känns... Jag kan inte komma ihåg en skönare vinst på länge faktiskt. Vinster är sköna, poänger. De kan skilja på hur de ser ut. Beskriv din trea på The Buzzer där i tredje kvarten. Det var inte så mycket att beskriva. Jag såg bollen och bara plockade upp och shitta den och bara... Är den droppa. Man behöver några sådana genom sin karriär i alla fall. Så det är... Ganska skön känsla i kropp. Den behövdes också. Stort grattis. Tack så mycket. Ja, det var en häftig och i högsta grad bidragande del i den här segern att få den där
den här sköna energigivaren in i den fjärde sista perioden från Brandon Barton, alltså, som ju kallar det här för en av de skönaste segrarna han upplevt på länge. Och då har han ändå jämföra med ett Djurgården som vann 24-0 i fjol i Superettan. Torbjörn Gerke, som vi ser här, är nog mindre nöjd med sin match mot den gamle mentorn Charles Barton. Vi får höra vad han säger, och kanske vi får veta någonting mer också om hur tillståndet är med Tabrion Dawson. Hoppas att det är några positiva besked ändå. Ja, vi tar och kollar direkt. Först och främst Torbjörn Gerke, tränare för Jämtland. Det blir förlust idag med 6 poäng. Känslorna så här direkt efter? Jag tycker Djurgården spelar bra. De skjuter ofantligt bra. Jag såg dem spela för 2 veckor sedan och det här är ett helt annat lag. Då var de rent av kass. De spelar bättre defensivt. De skjuter väldigt bra. De springer väldigt mycket mer än vad jag har sett dem göra tidigare. Och vi är inte tillräckligt fokuserade i försvaret och tillåter dem i början att få göra alldeles för många enkla poäng. Även i andra halvlek släpper vi in för många enkla misstag i deras tvåmannaspel när det blir pick och rull. Och sen då när det kommer ner till matchen står och väger med 3-4-5 poäng ner, ja, då sätter de några makalösa treer. Men det är vad vi får betala för att vi inte har gjort grovjobbet innan. Men de är bra idag, så det är ingen snack om det. Och är det just där det skiljer, tycker du? De detaljer du nämner idag, är det skillnaden från en seger eller förlust? Alltså det är lite svårt att avgöra så här tätt in på matchen. När jag får titta på videon så får jag se hur det ser ut. Jag tycker att vi springer bra i första halvlek. Problemet är att de börjar svara med att springa på oss, och det är inte riktigt vad jag vill. Och vi är lite för dåliga defensivt i transitionspelet i första halvlek. Andra är det bättre, och det blir mer poäng i andra för dem, men det är för att vi jagar väldigt mycket i slutet. Så att vi släpper in alldeles för mycket poäng i första halvlek på skott som inte alls är lika tuffa som de som de fick i andra halvlek. Här i slutet sätter de en 2-3-3 när vi är rakt upp i ansiktet på dem. Och det är klart att sätter man dem och man skjuter 50% från trepoängslinjen över hela matchen som de gjorde, vi skjuter bra. Både från 3 och 2, och vi vinner returtagningen med en. Vi har inte överdrivet mycket kast bortkastade bollar, men de skjuter makalösa 50% från trepoängslinjer, och många av dem är inte öppna, eller de är försvarade i alla fall. Så de spelar bra. Som sagt, en fin basketmatch. Jämt var det länge. En uppdatering också. Jag såg att du var framme hos Tabrion Dawson. Vad var din första indikation när du ser honom på golvet? Och vad fick du för svar från honom innan han gick till omklädningsrum? Ja, vi vet ju ingenting. Jag såg bara att den såg bruten ut. Men fått höra att den kan vara ur led. Och jag vet inte vad det betyder i konvalescens. Bruten visar vi ur led. Men jag misstänker att ur led är mindre tid än bruten. Så vi får väl se. Får hoppas för honom, för hans skull och för våran skull, att det inte är någonting som är jätteallvarligt. Allvarligt är det. Frågan om det är jätteallvarligt eller inte. Tack så mycket, Torbjörn. Mm. Ja, lät inget lovande det vad gäller Tabrion Dawson och då för Jämtlands del. Det kommer sända en hel del basket som sagt var den här säsongen, och redan den 1 oktober Nässjö-Luleå. Och ni ser Vätterbygden Norrköping som väntar också. Här är andra matcher då ifrån SBL, Borås-Vätterbygden, Köping-Djurgården. Nästa match då för Djurgården på bortaplan mot Köping Stars. Och Jämtland får ladda om och ta sig an Luleå. En tuff match. Här har ni mer att se fram emot på SVT. Luleå mot HV71 i SDHL då på fredag, då också VM i friidrott drar igång ifrån Doha. Det blir en riktig höjdare det. Precis som VM i cykel avslutas med landsvägsdelen då, linjeloppen för herrar och damer. Och så fotboll då, Kristianstad-Piteå i damallsvenskan. Maria har fått mer besök. Ja, men det är ju så, detta är ju en historisk afton för Djurgården Basket. Premiär i högsta ligan, och Greg Bergström, du var en av dem som indikerade, startade arbetet att ta basketen tillbaka, eller in i Djurgården. Vad säger du om resultatet ikväll? En första vinst? Ja, vad ska man säga egentligen? Man ryser och man är mycket nöjd att man ser publiken. Nu har jag inte hört officiella publiksiffrorna, men det är någonstans uppemot 3-8, 3-9, och det är en fantastisk start för oss. Vinna inför hemmapubliken. Det är ju trots allt väldigt mycket press på ledare och spelare.
när man spelar i det här varumärket. Så att, ja, men det är jättekul. Vi är nöjda. Hur viktig är den här starten för ert lag, tror du? För hela organisationen är jätteviktig. Nu spelar vi den här matchen i Kungliga, men nu flyttar vi tillbaka till Brännkyrka, så får vi se lite längre fram om vi flyttar någon match till. Men nu kommer det definitivt bli lättare att fylla Brännkyrka till bristningsgränsen när folk har sett det här. Så att, det är bara positivt. Tror du att det finns möjlighet att komma tillbaka till Kungliga tennishallen och spela basket? Absolut, absolut. Nu vet vi att Kungliga har ju svårt att ta emot oss hur mycket som helst. Så man får ju titta på andra alternativ också. Men vi kommer definitivt titta på någonting rätt så snart. Till sist, efter 5 års arbete till att komma hit, hur stolt är du och hur emotionell är denna kväll? Ja. När klacken började sjunga i början på matchen så var det, då fick man tårar liksom. Nu är vi här. Nu, de dök upp, publiken var med oss och det har man kämpat för i 5 år. Trots att man stått på Hovet och på Tele2 och sålt biljetter till olika matcher så har vi aldrig fått det här trycket, men nu fick vi det. Tack så mycket för idag, Rick. Och som sagt, nu är herrligan igång. Det har också spelats en match i damligan idag. Luleå besegrade Mark, gjorde det med klara siffror. Det blev till slut, måste jag bläddra här, med 88-59. Vi ska ta in en gäst också ifrån damligan, ordförande Elisabeth Engnell, ordförande då i damligan. Först och främst, Elisabeth, vad säger du om inramningen här ikväll? Fantastiskt. Helt otroligt. Jag tror det är första gången vi får se något sånt här i svensk basket med den här läktarkulturen som har idag. Så är jättekul. Vad ger det dig som ordförande då i damligan att se denna puls när vi nu kickar igång båda serierna här ikväll? Luleå vann över Mark med 8-59 på damsidan. Nu är serien igång. Ja, jättekul. Jag tror ju att det kommer bli en spännande upplaga både i herrligan och på damsidan. Så att det är alltid skönt när det kommer igång så där. Spelarna är ju sugna och klubbarna måste också komma in i det för att få allting att sitta. Så att det är nog skönt för alla. Hur skulle du beskriva statusen på svensk basket just nu? Jag tycker det händer jättemycket bra saker. Dels att man får ut mer basket på tv så att folk får se vilken bra sport det är. Men sen också framgångarna särskilt med damlandslaget då. Ja, damlandslaget EM-6 i somras och kort bara, Elisabeth, nu väntar ju ett EM-kval också till Europamästerskapet 2021 och sen nästa år i början OS-kval, för det, den vägen då fick man ju den biljetten via placeringen på EM i somras. Hur mycket bubblar det? Vad har du för förhoppningar på svenska damlandslaget inför kommande kval? Ja, det är en ganska speciell situation de är nu eftersom de har spelat sig till den här historiska OS-kvalplatsen. Och det är väl det spelarna längtar efter allra mest. Men innan det så kommer EM-kvalet, så det blir en liten omladdning. Och det kräver också stort fokus av spelarna att de är med redan nu i november för att ta sig till EM också. Vi har ju haft upptaktsträff på här sidan idag, den har skett här i Stockholm. Upptaktsträffen den var nyligen och många tippade då Luleå. 9 av 11 coacher på damsidan tippade Luleå som mästare. Vad tror du om det? Ja, jag tror det ligger någonting i det. Det finns stor chans att Luleå tar tillbaka guldmedaljen. Men finns många andra lag också. A3 tror jag mycket väl kan försvara titeln. Och sen några utmanare i både Alvik och Tälje. Så att, svårt att tippa. Och förra året så var det helt omöjligt att gissa på de finallagen. Så att, vad som helst kan hända. Och dambasket, det blir det här i Sveriges Television nästa vecka. Då sänder vi ju matchen mellan Umeå och Luleå nästa torsdag, 3 oktober. Så alltså allt om SVTs basketsatsning, det hittar ni på våran sportsajt. Det är så här, tack så mycket Elisabeth. Jag ska se, här bredvid så står nämligen Charles Barton också, coach för Djurgården. Vi ska höra om vi kan sno ett sista ord innan vi lämnar. Charles, is it all right with one question? Ja, det fick vi. Det här är underbart. Live-tv när det är som bäst. Grattis, Charles Barton. En historisk seger. Vad säger du om ditt lags insats ikväll? Nej, det var ju... Alltså, den hastighet, that speed som de spelade med, Jämtland, hade vi inte mött den speeden under första säsongen. Så det var ett chock för oss att de kunde spela så pass snabbt och kontrollerat. But after we come over to there, we spelade väldigt bra. Alltså vi är ju nykomlingar i alla fall. Och det var ju ett lag som var i semifinalen i fjol, så det var ju
ett riktigt bra vinst för oss, och speciellt i den här atmosfären. Ja, för dig som har varit, tränare i många av Europas storklubbar och flera klubbar i Sverige, landslaget. Hur skulle du beskriva inramningen här idag? Nej, men jag sa ju att det här, hela det här projektet med Djurgården är bland de största jag har varit med om. Och jag skulle gärna vilja spela så här more often, you know. Men vi måste spela bra och visa att vi kan fylla det här hallen, men det var fint. Det är ju perfekt för basketen. Till sist, Charles, innan matchen så sa du att jag har inte velat skruva upp förhoppningarna, pratat om lugn, inte prata för mycket, liksom bygga förväntningar. Nu vinner ni mot en fjolårs semifinalist. Tror du att nu förväntningarna skruvas upp på ditt lag? Nej, men jag säger alltid att man ska hålla sig, play hard and stay humble, you know. Alltså, nästa match blir fruktansvärt tufft också. Så det där är ju en fälla om man kommer in i det där. Alltså varje match har ett liv, sitt eget liv. Så nu har vi 10 dagar att njuta av det här och träna lite bättre. Men det blir ingen, vi kommer inte bli tokiga över det. Stort tack och varmt grattis till premiärsegern här ikväll. Tack så mycket. Och då är ju alltså basketligan igång och seger alltså för Djurgården och Luleå ikväll när båda serierna hade sina premiärer. Och det avrundar också vår första basketsändning den här säsongen, och som ni har hört så blir det nu en stor satsning i SVT Play på basket framöver. Allt om den hittar ni på våran sportsite. Nu tackar alla vi som har jobbat med kvällens basketsändning för idag och önskar er då på återseende. Välkomna tillbaka om en vecka när det är dambasket på schemat. Fram till dess, kika gärna Sportnytt kväll också. Då får ni allt härifrån och allt ifrån sportens värld. Ha en fortsatt trevlig kväll. Hej från Kungliga Tennishallen.